Grillen för båten, hör du. Man får inte grilla här, står det. Asså. Tydligen är det så långa köer här som de sätter igång och grillar. Det står det på grillen för båten. Då hör du vilken. Jag har hem till Karin som säger att nu måste vi bygga ett ordentligt kommunhus.